Välkomna till lunchmusik i Sankta Reinholds kyrka. Vi ska återigen göra bekantskap med den polske kompositören Kazimierz Wilkomirski. Han var ju också själv en framstående cellist och under sina år i Warszawa så kom ibland studenter till honom. Och det vi ska lyssna till nu är ett slags pedagogiskt stycke. Det är från början ur sviten 4 stycken för cello. Tanken var ju att det skulle vara unga cellister som skulle kunna ge sig i kast med den här musiken. Däremot kan man säga att av de här 4 styckena så är det ganska olika i kvaliteten på dem. Det vi ska lyssna till idag är Vocalisa. Och det är det som också har använts och spelats oftast av de här 4. Den har dock de här musikaliska, artistiska kvaliteterna som sträcker sig vidare utöver den här grundläggande pedagogiska. Den skrevs 1951 och det är Kristin Malmborg självklart som framför den. Varsågoda. Thank you.
Tag emot Herrens välsignelse. Vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige Andes gemenskap och välsignelsen från Gud, Fadern, Sonen och den helige Ande, vare med er alltid. Amen.